Morgonstund. Har lycka i sin famn. Jag är min egen lycka. Sätt dig skönt till rätta eller ligg ner. Blunda, landa, vila. Andas in och ut genom näsan med stängd mun. Och känn att du landar i varje andetag. In och ut. En ny dag börjar i ditt liv. Idag ska vi fokusera på lyckan inom dig. Att vara sin egen lyckas smed. Eller som man citerar, the only way to happiness is happiness. Så om det nu är så, så är vägen till lycka här och nu i dina andetag. Tänk och känn, visualisera, andas in. Andas ut. Andas in, jag är. Andas ut, min lycka. Jag är min egen lycka. Jag är lycklig i mig själv. Upprepa i stillhet. Andas lugnt. Jag är lycklig. Aktivera ditt inre leende och verkligen känn att orden bär kraften med sig. Att berusa dig med dess innebörd. Fortsätt att andas lugnt in och ut. Meditativt, rogivande och stärkande. Och upprepa efter mig, tyst eller högt. Jag är värd att vara lycklig. Inom mig vilar lyckan. Jag är lycklig att vara den jag är. Jag är lycklig att en ny dag får börja i mitt liv. Jag är lycklig för att jag har möjligheterna att välja mina tankar och känslor idag. Jag är lycklig att vara min egen bästa vän. Jag är lycklig att vara levande och vara en del av livet här och nu. Fortsätt att andas lugnt in och ut. Och börja nu sakta att visualisera och tänka, vad är lycka för dig idag? Vilken handling, vilket agerande skulle kunna göra att du gör dig själv lite mera lycklig idag? Manifestera och fatta ett beslut att verka för din egen lycka idag. Le mot dig själv. Ge dig själv den bästa möjligheten att göra det lilla extra i denna dag för att vara lycklig. Upprepa tyst eller högt. Jag är min egen lyckas smed. Idag ska jag unna mig att vara äkta lycklig.
Ta med dig leendet ut i världen. Stråla och var en god kraft. Lyckan som finns inom dig är värd att delas. Var en del av det goda idag. Gör gott för dig själv och andra i mötet med dig själv och andra. Ta hand om dig. Var lycklig. Be good, do good, feel good, always and forever. Shine bright, be the light, sparkle like the star you are. God morgon. Namaste.